I den här serien ska vi kika in i garderoben hemma hos olika vintage och second hand-profiler, få inspireras av personlig stil och prata mer med de som väljer second hand i första hand. Vi ska även fråga om styling och olika tips på vart man kan handla slow fashion och förhoppningsvis få se helt otroliga vintage-skatter. Välkomna till vintage-garderoben! Så den första vi ska besöka i vintage-garderoben är Karin Stenmark. Hon driver Instagramkontot Karins Vintage Style och har en helt otrolig personlig stil och vågar verkligen bära och styla färg på ett unikt sätt. Så innan vi går in till Karin så vill jag bara säga att ni får jättegärna likea videon och prenumerera på kanalen. Det betyder jättemycket när det är en nystartad kanal. Nu går vi in till Karin. Häng på! Hej Karin! Tack! Superkul att ni är här! Så kul! Jag heter Karin och jag började samla på vintageklänningar för kanske 15 år sedan var det ungefär. Och det var väl för att jag såg så här, folk som hade den stilen och gillade verkligen det. Så var det så här, att man nästan avundades dem lite. Och sen så var det så här, men varför kan inte jag då? Och så började jag leta. På den vägen är det väl att de började samla och det har blivit en hel del genom åren. Mm. Så hur skulle du beskriva din stil? Vintage, den är oftast färgglad och jag tycker väl själv att det kanske är lite roligt. Det tycker jag. Jag hittar inte riktigt ord på svenska, men quirky brukar jag beskriva det lite. Men ja, färg och vintage är väl liksom. Vad har du för favoritfärger? För du klär dig väldigt mycket i färg. Ja, men precis. Du klär ju väldigt bra i färg. Jag har nog flera olika favoriter. Men turkos har alltid liksom varit min absoluta favoritfärg. Och sen så är det väl rosa, grön, gult. Väldigt klara, så här, starka färger. Starka. Det trivs jag väldigt bra i. Mm. Du är också väldigt duktig på att styla med accessoarer och färg. Mm. Liksom, vad är din grej? Eller liksom, hur tänker du där? Nej, men jag försöker väl, ja, men som idag, att man liksom så här, jag hittar att det finns orange här, det är grönt, det är, jag försöker oftast plocka de färger som finns. Jag hade också kunnat välja guld eftersom det är liksom gulddetaljer på plaggen. Och jag tänker också att guld brukar oftast passa till väldigt många om man inte vet vad man vill ha för färg, eller silver. Även svart och vitt kan ju vara sådana där färger som passar bra liksom, till alla. Så att, antingen plockar jag upp någonting eller så bryter jag av liksom med någonting annat. Och sen är det nog lite så här dagsform och känslan. Ibland blir det väldigt mycket och ibland som idag är det liksom, tycker jag att det räckte med örhängen. Så att, Kan du inte berätta vad du har på dig idag? Ja, absolut. Ja, men tackar. Det här är en 70-talsklänning från ett svenskt företag som heter Martinette. Den är alltså den här liksom knytdelen, den sitter liksom fast i klänningen, så den är fastsydd. Och så liksom knyter man fast den när man har tagit på sig den. Det är ett av dina favoritmärken? Martinette är faktiskt ett av mina favoritmärken, det är det. Jag har kanske 5 klänningar därifrån eller något sånt där, tror jag. Mm. Jag vet ju att Smarty är ett av dina favoriter. Det är det. Det ska bli kul att se. Ja, hela samlingen. Ja, nej, men det är det. Och jag vet inte riktigt varför det blev så. Eller, dels är det väl för att jag gillar klänningsmodellerna. Och sen är det väl också för att jag började forska. Så jag har liksom pratat med mycket folk som har jobbat med det och lärt mig mycket om själva företaget. Så då blev det väl liksom att man fick någon annan relation till märket på något sätt. Så att, ja, därför är det väl en av favoriterna. Okej, nu ska vi få gå in i Karins garderob. Så peppad. Kommer vi här? Här är några av favoriterna. Ett brev från Kanada och så fick jag den här av henne. Så ja, jag älskar den och det är det jag gillar med vintage, just de är det är så annorlunda mot hur mycket ser ut just nu. Så jag älskar de här flowy armarna och det är liksom strasset, jag gillar glitter som en liten skata. Så den, det är inte så att jag använder den superofta, den är ju lite så här mer festig. Men ja, jag tycker den är fantastisk och i bästa färg. Det här är också en sån som inte blir använd så mycket. Och den här är alltså från 40-talet.
Och det är några i en vintagegrupp på Facebook som har hjälpt mig att datera den. Jag kunde ju se att den antingen är från 50 eller precis 40. Men de tyckte att mycket av det påminner om 40-talet. Så de har daterat den till. Det är ju faktiskt ett bra sätt att datera. Precis. Just på äldre dragkedjor så. Mm. När man har de här den, liksom, lilla kul detaljen där. Den här är, nu ska vi se. Jag den här är så Karin. Ja. Jag älskar den här. Det här är från Kalifornien är den. Så den har jag köpt på en vintagefestival som jag har varit på i Stella Holden. Du är ju väldigt duktig på att använda liksom alla dina vintageklänningar även till vardags. Ja. Får du mycket komplimanger så? Ja, men de tycker att det är ganska roligt faktiskt. Och det var så här, igår hade jag typ jeans. Jag brukar aldrig ha jeans. Mm. Och det var till och med Elvin bara, jag sa till Elvin att Karin hade jeans idag. Så att det är så här, jag har inte jeans så mycket. Men de tycker det är roligt. Och de frågar ofta så här, är alla dina kläder köpta second hand? Brukar de också fråga. Mm. Ja, det är roligt. Så de tycker det är roligt. Och just för att man jobbar i skola så är det ju ingen så här dresscode. Så att det är ganska roligt. Ja. Och jag är sån som spelar fotboll i de här liksom på rasterna. Men det är så häftigt och inspirerande. För ibland kan jag själv känna just att man liksom vill ha sina vintageklänningar där och nästan liksom bara, man är så rädd om dem och tittar på dem. Och, men jag tycker det är helt underbart att du är så duktig på att använda dem i vardagen. Jag om jag har missat att räkna. Men det här är en annan favorit och det är ju ärmarna och längden och ja, men modellen, fallet i kjolen. Ja, alltså den har typ allt. Mm. Jag skulle typ vilja ha en i varje färg. För jag tycker den är så himla fantastisk. Och det är också, vi ska se, den här, nej den här vet jag inte vad den är. Det ser ut som den typ skulle kunna vara från Tyskland eller Österrike eller något sånt där. Mm. Något sånt märke, det är inget jag känner igen. Men det är en annan favorit som jag älskar att använda, för jag känner mig alltid så fin. Ja. Det är svenska färgkombon och sen bara liksom hur allting, ja men ärmarna och fallet i kjolen. Och. Men så här, det här känns, jag tycker också om den här modellen, för den känns så smickrande. Ja men precis. Liksom, lite så midja avskuren och sen den ärmen. Jättefin. Den här. Oh. Men det är också så här, jag bara tagit fram så här riktiga festklänningar. Men den här är också en annan favorit och den är också köpt på en vintagefestival. Ja, men jag älskar alla detaljer och jag känner mig så fin. Den brukar jag ofta styla med typ, ja, men någon blus under eller något sånt där. Funkar säkert med polotröja eller någonting också. Men det är så här, sent, otroligt, tidigt 70. Procenten är så fin. Den sitter fast där, ja. Ja, den är vit. Wow. Och det här är väl också någon från USA, tror jag att den här kommer från början. Och det är lite som när vi pratar om den här andra 40-talsklänningen, att man undrar så här, hur kom den till Sverige? Ja. Vad har den varit med om? Ja. Det har liksom blivit lite som min påskklänning också. Ja, alla var ju maxiklänningar. Ja, jag vet. Är det generellt liksom en favorit? Ja, men det har blivit det lite nu. Jag är ju nog ingen så här maxi-period, fast idag har jag på mig så här en, men annars har det blivit väldigt mycket maxi på slutet. Så att det går nog lite i vågor det också, tror jag. Mm. Men det var alla favoriter verkar vara. Och vi har en väldigt gullig åskådare här. Nu ser jag en video. Jag är så peppad också på att få se den första klänningen. Ja. För jag vet att du har tagit fram den. Yes. Jag har sparat den. Jag kan inte ha den längre. Och den ser ut så här. Den är köpt på Myrorna i Skärholmen faktiskt. Och det är ju då för 15 år sedan ungefär. Alltså min dotter är 15, så det är det jag utgår ifrån. Och då var det ju så här att jag älskade serien Mad Men. Så det här var ju liksom min John Holloway-klänning. Otroligt, de detaljerna. Ja, men ändå så fint att spara den. Ja, men jag kände att den på något sätt markerar liksom din vintage-klänning-resa. Ja. Så den kommer få stanna. Det är väl från något så här brittiskt märke, tror jag. Kay Windsor tror jag det är på den. Alltså vilken bra garderob. Jag blir så avundsjuk som bor i en liten lägenhet i Stockholm. Wow. Kolla här, som en liksom godisbutik. Jag älskar ju vackra skålar, så det har liksom blivit här att de får förvara. Sen är det ju då lätt att välja olika färger man har. Ja, här kan vi ta upp faktiskt. Det här är ett av mina favoritsmycken. Det är i glaspärlor och det är från 60-talet.
Jag tycker bara att det är så otroligt vackert. Mm. Wow, var har du hittat det? Det hittade jag på andra varvet i Högdalen. Ah, så det är därifrån. Och alla fina skär. Ja. Jag är tyvärr lite dålig på att använda, men... Det är fint, det kommer att vara het just nu. De kan ju sina saker, Finland. Mm-hmm. Vad gör så mycket fint? Ja. Vad är det här jag ser? Den här är ganska ny. Ja, den är ganska nyköpt. Den är inte vintage, men den är ju köpt second hand. Och den bor där uppe för att min katt vill typ döda den alla fjärnar. Så typ för den säkerhets skull så får den stå där uppe. Även den här. Och den här var hon typ livrädd när jag hade köpt. Så den fräst hon åt då. Ja, den där är jättefin också. Alltså den här känns ju nästan typ antik, eller? Ja, jag vet faktiskt inte. Väskor är inte så bra på att datera. Inte jag heller faktiskt. Nej, men den är otroligt vacker. Ja, jättefin. Det blir ju verkligen som ett smycke. Ja, men det är ju det, just när de är så himla fina. Men jag har nog faktiskt en sak som är antik. Vi ska se. Här har vi. Det här är en sjal och den är över 100 år gammal. Wow. Den fick också hjälp att datera. Just för att kunna bestämma var den var. Otroligt. Ja, den är jättefin. Ska vi ta ut och titta på den? Ja, men absolut. Har du använt den någon gång? Ja, alltså på ett... när vi skulle på bröllop en gång så hade jag liksom som sjal över axlarna. Och den är ju... Ja, den är så himla fin. Men det är också så här, ju äldre plaggen är, desto mer rädd är liksom att använda dem. Ja. Wow. Mm. Vilket hantverk. Ja, men verkligen. Och så fin lyster. Skulle vi ta fram Smarty-sandringen också? Ja, ett av Karins favoritmärken är Smarty. Hon har ett par klänningar av dem. Yes, den börjar här. Det här är min skolavslutningsklänning. Den har jag alltid på skolavslutningen. Wow. Och det är en av Smarty-klänningarna. Det ser ut sådär. Ja. Var kommer det ifrån, Smarty? Det är det. Precis, så att det är från Alingsås är det de som började göra dem. Sen har de haft lite fabrik, eller de skickade på lönsämnad till typ sexdrega tror jag det hette eller sånt där. Och där syddes de upp då. Men även när de hade de en liksom, butik eller liksom ställe där de fixade en liten fabrik i Alingsås också. Där de fixade. Mm. Så fina. Okej, jag håller. Du kommer få en bunt. Den här är ganska bland de senare. Oj, vad fin. Mm. Den är så här lite... Och med volang där. Ja, den är jättegullig. Nästan, det är en grön här som kommer snart tror jag. Sen är den här. Alla har lite. Ja, men precis. Eller många har just de ärmarna, ja. Precis, och det var därför de är så förtjust i dem, tror jag också. Ja. Just för att de har den modellen. Ja. Sen är det ju, det är sällan det är, alltså, det är oftast polyester där grejen. Men jag har inget problem med det, utan jag, ja men, det funkar bra. Så att jag använder dem gärna. Så ska vi se, kommer det fler? Ja, nej, men som sagt, det är en av de senare som jag hittat i år. Och den är köpt på vintern. Och det är en svensk säljare. Och här har vi de här. Ärmarna har vi pratat om igen. Lite mer trumpet. Har du gjort fler fynd på den appen Vinter? På Vinter? Ja, alltså, det är några få plagg här som är därifrån. Den här... Jag undrar om inte den orangea kommer från Vinter också faktiskt. När jag tänker efter. Jag tror att den är därifrån också. Men nej, sen är det kanske någon så här kavaj eller någonting som köpt second hand. Bara för att men det var en färg som behövde komplettera i proven. Ja. Kommer det fler? Ja. Jag har fler. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kvar. 7 kvar. Då kan vi ta den här. För den påminner lite om den där. Att den liksom har de här trumpetärmarna. Och sen har den ett knytband i midjan. Jättefint. Och så maxi. Jag tror att de flesta är det. Är det lite typiskt kanske för Smarty? Ja, men jag tror det också. Men nu ska vi få se. Nästa klänning är faktiskt lite... annorlunda. Vi ska se. Den här. Ja. Den är ju, alltså dels är det ett annat material i den. Och sen just att den har alla de här detaljerna. Så den skiljer sig en hel del från alla de andra faktiskt.
Alltså det är ju ofta så fina detaljer. Ja, men precis. På vintage-par. Ja. Knapparna, men precis. Mm. Den här har jag nog inte sett dig. Nej, jag är lite dålig på att använda den. Jag vet inte vad det är, men det är så här, den tillhör en smart kollektion. Eller som är, för den måste stanna. Ja, jättefin. Mer. Det är det enda jag kommer säga i videon. Jättefin! Ja. Wow! Den här är jättekul. Den har jag faktiskt fått av en som jag har lärt känna på Instagram. Som heter Elin. Ja, men det är jättekul. Alltså hon bara, jag har hittat en smarty. Skulle du vilja ha den? Så träffades vi. Hon åkte till hon och familjen var med mig i fred. Och då kom hon och lämna över den. Så himla fint. Men det är så fantastiskt med hela liksom vintage och second hand communityt. Ja. Att men alla är så lite såhär, liksom så... Dela med sig, bjussiga. Ja, bjussiga verkligen. Mm. Det är samma som när du och Lisa var på Lata Pigan. Ja. Det var så roligt när ni sa, vi hittade massa som var liksom, hade passat dig. Ja, men precis. Ja. Men du, vilka ärmar. Ja, men den är jätte... Då knäpper man liksom där och sen är de flowing. Precis, så har den som ett litet så här, typ släp här bak. Ja, oj, som en liten cape. En liten cape bara, precis. Okej, vi har ett gäng kvar. Precis. Du kommer få snabbklippa den här sen. Det här är den senaste. Och den har jag köpt i en Facebookgrupp. Och alltså, det är nog bland mina favoriter. Just för att det är så fina färger. Och det har varit roligt att styla med så här kavaj över nu. När det är så här, ja, men, liksom den här övergångsperioden som var mellan sommaren och hösten. Och ärmarna har vi igen. Lons, volangkanten som du känner igen. Men just färgen och mönstret tycker jag är så fint på den här också. Jättefint. Mm. Och då brukar du vara duktig på att ta upp kavaj. Ja, men precis. Så att det liksom matchar. Då behöver man ha lite färg. Ja. Ja, det var en ting. Det här är lite roligt. För den här smartyn visste jag inte var en smarty. Utan jag fick den här också av en som följer mig på Instagram. Sen fick jag reda på, eller jag sökte på smartyklänningar på någon så här second hand site. Och då hittade jag exakt den här fast med rött. Och då hade den en smartylapp. Och om man kollar här så ser man att, nu ska vi se vart det är. Jag har i varje fall hittat så här spår att man liksom har tagit bort lappen. Ja, den är bortklippt. Ja, så att det här är en smarty också. Ja, men jag menar, den har ju ärmarna, har ju liksom... volangen, liksom. Det är fina skuren. Så mycket, ja. Och just men att den här har de också. Ja, jag vet, de är fina. Och fina. Nej, så den är också, det är lite roligt. Det blev en till som jag redan bodde där liksom. Den här fina fick jag i julklapp av min man. Och den är liksom... Gud vad fint med det bältet, tror jag. Ja, det är jättefint. Hur mycket älskar man inte när skärpen fortfarande finns kvar? Alltså det får mitt hjärta liksom att ta ett extra slag. Men det är jättefint. Och det gör ju typ lika ont om man själv har haft ett av bälterna till och så har man råkat tappa det. Det är såhär, saknas en del. Men så den här... Det skiljer väl sig lite egentligen också, just för att den har de här lite fina detaljerna. Ja. Men, och mer midi, lång eller knäna. Ja, men precis. Men också så gulligt grön, fina blommor. Den här vann jag i en hård Tradera-strid. De har vi alla varit i. Nej, men det var ingen som budade på den. Sånt här, vad heter det, maxbud som man kan göra. Och sen så var det ingen, så jag satt och kollade på tåget in till Stockholm, minns jag. Och sen på slutet såg jag att någon började buda, jag bara nej! Och sen så sitter man nervöst och väntar på det här milet som ska komma. Men då vann jag den. Så den har också ett bälte, men det ligger i lådan där ute. Och det är bara så här knytbälte. Men då har vi ärmarna igen. Jättefin och så fina detaljer med det bandet. Ja. Ja. Men det är också en favorit. Den här köpte jag på Tradera. Och vi skulle på bröllop. Men jag ville liksom ha en fin klänning, kände jag bara. När den här kom så luktade den fruktansvärt. Så jag har kämpat med ättika, tvättat, vädrat och till slut vann jag. Berätta allt. Ja. Nej, men det tog tid just att först tror jag att jag bara försökte tvätta den liksom med handtvätt och tvättmedel. Men sen märkte jag att det hjälpte inte speciellt mycket. Så då gick vi loss med ättika. Eller vi, ja. Men det var den sista. Alltså den här var ju... Ja, men det är så fina färger. Och grejen är, den känns lite så här modernare i printet. I färgerna. Precis. Alltså, så fin. Jag tror det här var min favorit. Ja, men vad roligt. Den har också ett bälte som jag har kvar. Och det kan man ha både knyta i midjan eller ha som
är liksom band i håret. Det är lite snyggt. Bredare. Ja. Mm. Vad smart i kollektionen. Det var smart i kollektionen. Okej, vi ska dyka in bland Karins alla otroliga accessoarer. Dels är det ju typ, här är ju armbanden då också i så här fina skålar. För att, ja men det är så roligt att batcha. Och ha liksom många olika färger. Som här, som jag har något blått, liksom så ringar jag på med flera. Matchar väldigt snyggt med nagellacken. Nej men jag tycker att det är roligt, så det blir liksom att man samlar. Men att de får gärna ha olika uttryck liksom, så att det, ja, det händer någonting. Men bra sätt att förvara dem. Ja. För det är också ofta om man har dem i en låda eller så här, då blir det inte. Men man behöver nästan ha dem framme. Som en sån här godisbord. Det blir jag väldigt inspirerad av. Ja men vad kul. Men sen är det lite, här är väl ett halsband jag har lånat av min syster som jag använder ganska mycket nu. Det är ju inte vintage, men jag gillar det. Det blir verkligen så här. Och just att det blir lite tuffare i och med att det sitter i katten. Han leker med den. Jag tycker att det blir lite tuffare eftersom det liksom är kortare. Ja, lite mer som en choker. Precis, men väldigt blingigt. Sen är det väl lite, här brukar mina guld. Olika typer av örhängen. Ja, precis. Eftersom det är ganska mycket guld. Ingen av dem där var väldigt vintage. Men om du skulle beskriva hur mycket tror du är vintage i din garderob och hur mycket är second hand? Vad svårt. Jag tror ändå att det är mer övervägande som är vintage än vad som är second hand. Men det är väl också för att jag har svårare att göra vad när det är vintage. Ja. Second hand-kläderna cirkulerar mer. Alltså jag skänker tillbaka dem till välgörenhetsbutiken när jag känner att jag inte använder dem längre. Medan vintage-klänningarna, men det är mer som typ min samling som är såhär precious. Vad hittar du ofta bra accessoarer? Det är så otroligt många. Ja, allt du köper second hand. Och de flesta är väl typ på olika välgörenhets second hand butiker skulle jag säga. Och ja men alltså, det ska vara någonting särskilt med det här. Som det här liksom, som känns som en såhär riktigt godis. Och så många färger. Och sen så försöker jag väl tänka på dels, man kanske inte ska ha i en färg, men det är ändå roligt att kunna variera sig och ha några som liksom påminner om varandra. Och du brukar ofta matcha med liksom örhängen, armband och väska kanske, liksom i samma ton. Ja men precis, det är det jag tycker är så roligt. Som till exempel, skulle jag ha den här klänningen och gå ut nu, då skulle jag kunna plocka upp någonting från det orangea och ha en orange väska, vilket jag kanske skulle valt eftersom jag har orange örhängen idag också. Så tror jag faktiskt att jag hade valt den där. Och den är vintage, köpt på Stallaholmens antik. Sen så skulle jag också kunna plocka upp någonting grönt, för det finns ju också i klänningen. Gud vad fint det var med kanten där. Ja, den är jättefin. Och det här är också en vintageväska. Ska se. En Elle, superfin. Jättefin. Ja, jag älskar just men det plisserade tyget och just som du sa, den här volangdetaljen här uppe. Sen skulle jag också kunna ta den här, för det finns lite rött i den också. Och det här är en av mina senaste väskfynd och den hittade jag på Stadsmissionen i Södertälje. Och ja men älskar lilla rosettdetaljen och färgen och även tyget och allting. Den är också jättefin. Vad är ditt nästa köp? Har du något? Har du span på något? Nej, jag har nog inte span på någonting just nu. För jag har, alltså, jag har ganska mycket. Men däremot så spanar jag alltid efter smarty kläder. Eftersom, ja men jag älskar dem. Och det är liksom min lilla samling som har blivit. Så att det kollar jag väl alltid. Så här på Tradera, vinter. Ja, om du tycker upp någonting. Men inget annat. Det blir lite så här. Det jag vet, jag köpt nytt är väl att det är mycket maxi. Men jag tror att jag tycker att det är skönt nu den här perioden att man har liksom någonting långt som hänger och ja, så just nu maxi. Jag ser ju att det står lite såna här grejer här och även den. Fläckborttagare. Ja. Nej men precis, den där är vad heter det från Pure Effects och det är alltså bakterier som ska döda dålig lukt och ta bort fläckar. Och jag tycker att den funkar jättebra, så den brukar jag använda nu då, kombinera med ättikan, när jag ska. Nej men om det är så att något plagg som man köper hem luktar, och det kan ju också börja lukta, det kan ju vara luktfritt när man köpte det, men liksom så kommer doften. Så den brukar jag använda faktiskt en hel del. Bra tips från Pure Effect. Jag är så nyfiken på om du har några superbra tips att ge här, hur du handlar online, butik, har du några favoriter?
Först och främst så är, när man köper vintage tycker jag att det är så viktigt att kunna sina mått. Mm. För att storlekarna som var förut, de stämmer ju liksom inte så bra med hur storlekarna är nu. Så det är mitt bästa tips. Och ja, men så här, köpa säljgrupper på Facebook som kläder från 50, 60, 70-talet. Där är de otroligt duktiga på att skriva ut typ bystmått, midjemått och stussmått. Så kan man sina mått är det lite lättare att hitta vintage-grejer. Sen är det väl alltså där, ha tålamod. För de är ju unika och ja, men man hittar inte liksom saker varje gång, utan det får ju bli liksom att ja, du får slå till när du väl hittar liksom, för att de är ovanliga och unika. Ställen jag handlar på, det är väl Tradera. Mm. Och då kan det vara bra att kunna flera olika märken så du vet vad du ska söka, eller om du inte har problem med polyester att du vet vad vissa typer av polyester heter, för då kan man söka på det. Ja, men Tradera är det, Vinted och även de här Facebookgrupperna, köp och sälj. Sen älskar jag att gå i välgörenhet second hand butiker och kolla, och där kan man ju också hitta ibland, så det är också roligt. Men jag är nog någon som gillar att leta liksom. Ja, tycker att det är kul. Sen, ja, men liksom. Gå på skattjakt. Mm. Ja. Sen älskar jag ju Beyond Retro. Alltså, ja. Det har jag gjort hur länge som helst. Och jag tycker de har så mycket roligt. Och det är ju mycket som kommer från USA. Så att det är liksom, ja men det händer någonting. Det är lite roligare tycker jag. Så att, de gillar mycket. Men så bra tips. Liksom, mm. Om man handlar mycket online, verkligen kunna sina mått. Mm. Och sen verkligen leta och ha tålamod. Ja, ha tålamod. Ja. Det måste man ha. Mm. Men till slut brukar man ändå ha tur. Man får liksom skicka ut det i universum. Ja, men precis. Så plötsligt är det där. Jag tänker också, jag har köpt en del på, jag är så dålig på uttalet, Vestiaire Collective förut. Ja. Men då vet jag att du handlar en hel del. Ja. Så att, och det finns ju hur mycket snyggt och fint som helst där också. Så att, det är ett tips. Och speciellt om man gillar märken. Ja. Alltså då ska man ju gå in där. Så att, där kan man ju scrolla länge. Ja, det kan man. Men de har ju en väldigt bra funktion. Att man kan fylla i vintage. Så att man bara får vintageplaggen på Vestiaire. Mm. Den tycker jag om. Mm. Ja, men det är ju superbra när de underlättar sökandet. Så. Ja. För då behöver man inte kunna alla märken. Utan då liksom kommer det naturligt. Så att, ja, det är bra. Alltså jag har försökt att göra det efter färg. Så här hänger vitt och gult, sen blir det lite mer orange, sen kommer rosa. Nu har jag tagit bort de lila klänningar, men sen lila och så liksom blir det. Så att här hänger de mörkaste färgerna. Sen så hänger smarta klänningarna där borta har det blivit. Men här har jag försökt och här hänger det bara vintage. Allt som är här är från 50, 60, 70-talet då. Och just det, Novro 40. Jag ska se vad den är. Den här är en 40-talsklänning också. Men den är så här lite rädd att använda just för att den är äldre. Men den har en jättesöt liten etikett. Tänk vad många år de 40-talarna har. Ja, liksom, alltså det är så häftigt. Och att den har hållit i så fint skick. Ja. Den förstår jag, du är rädd om. Ja, precis. Så den blir inte... Är du duktig på att lägga undan så här efter säsong? Nej, det är jag faktiskt inte. Utan det mesta hänger kvar. Det som är undanstoppat där är sånt. Jag har någon sån här dröm om att jag skulle vilja börja hyra ut. Så det är liksom lite sånt som har hamnat där uppe. Det skulle vi verkligen göra. Ja. Den här skatten av klänningar. Ja. Hur många är det? Jag kommer inte ihåg om jag har frågat det. Nej, vi har nog, eller jag tror inte, vi pratade nog bara lite om det innan. Men det är, sist jag räknade, och det var ju ett tag sedan, då var det över 200 klänningar. Sen har ju några tillkommit och några har skickats, ja men, gått vidare då, vad ska jag säga. Så någonstans där. Göra kanske en ny inventering. Mm. Så man vet ungefär hur många det är. Mm. Karin, har du någon mer favorit du vill visa? Ja men alltså, den här är ju... Otrolig. Älskar hantverks... Ja men allt liksom hantverk på den. Alla silvertrådar och knapparna. Ryggen är också otrolig. Karin, jag vet ju också att du gillar att sy lite och lite remake sådär. Är det här en ny skapelse? Ja men det stämmer. Det här är två gardiner som jag hittat på Röda Korset som har fått bli en blus. Och jag syr inte efter något mönster, utan det har liksom blivit att jag gillar den kreativa processen och försöker hitta
Ja, men någonting som tilltalar mig liksom. Och vad jag gillar att vara så i. Här var det att jag verkligen ville ha puffärmar. Och sen tyckte jag att de här skulle bli fina liksom. Ja. Bam. Så då sitter vi ihop den här. Så fin. Tack. Kreativ. Jag har 5 snabba frågor till dig, Karin. Mm. Om du måste välja, enfärgat eller mönstrat? Just nu är det enfärgat som gör det, även om jag har mönster på mig nu. Har du något stilmotto? Wear what you love. Så fint. Mm. Vad lämnar du aldrig huset utan? Min telefon, för att jag älskar att fotografera och korten och allting. Så att liksom, har jag med mig den, har jag med mig allt jag behöver. Om du får välja en av höstens trender som går att hitta second hand eller vintage, vad skulle du välja? Då tänker jag rött är ju en sån där trendfärg som kommer och det finns ju så många olika ja, men typer så att du kan hitta det rätt och anpassa till din stil. Så ja, rött skulle jag säga. Och sista, har du någon stil igår? Florence Wells från Florence and the Machine och så gillar jag verkligen Elsa Bilgen. Tusen tack Karin för att vi fick besöka dig och din helt otroliga garderob. Jag vill aldrig åka hem. Ni kan flytta in här, det går bra. Nej men tack snälla för att ni kom, det var jätteroligt. Jag hade typ kunnat prata ännu mer. För det är så roligt att prata vintage med någon som tycker det är kul också. Vi kommer tillbaka. Ja men ni är hjärtligt välkomna. Okej, så nu vet alla, om man hittar en smart dress så ska man höra av sig till Karin. Karin, vad tog du vägen? Jag har tappat bort dig bland alla klänningar. Här. Ah!